Ja, då var det en ny dag. Tisdag, ja. Semifinal nummer 2 som gäller. Ja. Oj, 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 vi har verkligen allt på våran sida. Nej. Ja, det har vi. Ja, eller, det, ja, ja. Jo, poängen i alla fall. Det har vi verkligen. Ja. Fy fan. 20 poäng har vi med oss till Hallstavik. Ja, det ska vi väl inte tappa eller? Det ska vi fan inte tappa alltså, jag tycker inte. Nej. Det vore ju galet om vi tappar det egentligen. Aldrig att det kommer att hända med det, det laget vi har alltså. Det är ju bara tunga namn på. Det tror jag inte. Nej. Tappar de 20 poäng då är det riktigt dåligt. Ja, jo. Om det inte beror på massa... Ja, vad det beror på, vad det beror på. Ja, jo. Men... Ja, nej. Ja, men du... För vi vet ju att Rospigarna, de är ju bra i staterna där i... Ja. Hallstavik. Ja, jo. Det kan ju bli kedjebrott eller vad som helst. Ja, jo. Men då gäller det att smederna gör det likadant. Eller det gäller att smederna liksom är med i staterna helt enkelt. För då spelar de med bra, bra hemma. Ja, jo det är det. Breja ut dem. Ja. Visa att vi är här för att vinna. Och visa precis. Vad skåpet ska stå, inget annat. Precis. Inte tycka synd och såna här grejer, bara köra järnet. Ja, nej, precis. Det är bara köra som igår. Ja, exakt. Hoppas på en lite bättre start bara. Ja. För staten var inte så bra. Nej. Igår. Nej. Det var ju ganska jämnt fram till paus nästan där. Ja, sen kom de väl igång. Sen jävlar kom det 5-1. Var det 4 stycken i rad där? 5-1 ja, smederna. Ja, det var helt galet nu. Ja. Fick en jävla vändning bara sådär ja. Alltså. Helt otroligt. Ja, det var riktigt ja, kul igår. Roligt. Hoppas på en liknande idag då. Ja. Men jag tror att det kommer bli lite tuffare idag, men vi vinner. Ja. Det gör vi. Ja, det måste vi gå in med den inställningen. Ja, absolut. Det gör vi. Fast vi ska ha den, vad fan man är ju stolt smedsupporter. Ja. Det finns inget annat än bara vinna som gäller. Bara vinna, ja. Nej, vi får... Nej, det är... No. Ja, ja, nej. Nu är vi här framme vid teatern här. Det blir att hoppa på smedbussen om en 45 minuter kommer den hit. Så blir vi... Vi är tidiga idag, ja. Så ja, vi ses i Hallstavik. Vi hoppar över dit. Snyggt! Hej. Hullis, kom med nu! Kolla, Fredda, här filmar du med Hullis. Ja, vad är det här då? Kom igen nu då! Kom igen nu! Lampet av Bjuli! Så det är bara 3-3 hela matchen, det spelar bra. Ja, vad bra! Oj, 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 oj! Thank you.
det hittet nu då? Ja. Tar vi det här nu? Ja, det gör vi. Johan! Ja. Vem heter nu eller till smederna? Ja. Hoppas det. Kom igen! Kom igen! Kom igen nu! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Lambert! Kom igen nu! Sen gåta! Kom igen nu då! Kom igen nu då! Aj, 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 aj. Hur känns det? Vi är klara för SM-finalen. Fan, vad kan du tro att du röker? Fan, det kommer röken. Fan, nej men fan vad skönt. Riktigt skönt. Julie och Jepsen Jensen. Danska dynamiten också.
med det Voruna. Det är redan klart för länge sedan. Tobbe, vi är i SM-final. Fan vad skönt. Alla tisar. Har du bara mig nu? Vänta på det här.